Den person som tidigt i morse sköts av polis i centrala Stockholm har nu avlidit, det uppger polisen under morgonen. Skottet avlossades vid 4-tiden i morse i samband med en kontroll av en person på Norra Stationsgatan i Vasastan då polisen hamnade i en hotfull situation. Platsen var under morgonen avspärrad och händelsen rubricerades som grovt olaga hot. Mannen som sköts fördes till sjukhus men har alltså nu avlidit enligt de senaste uppgifterna.